Jag visar gärna upp bilder för nära och kära. Ofta så gör jag fotoböcker som jag sätter i händerna på mamma och pappa när de kommer på besök. Eller så drar jag igång en bildvisning på tvn om vi är många som ska sitta och titta. Jag skickar också frikostigt med bilder via både mail och Facebook, till exempel till mormor och morfar, eftersom det alltid dröjer lite mellan gångerna som vi ses. Och då får de se lite vad det är som jag har hittat på den senaste tiden. Himla kul och väldigt uppskattat! Någonting som jag har börjat använda en del den sista tiden det är Lightroom Web som finns för Lightroom CC. Och det är ett snabbt sätt för mig att ta ett större gäng med bilder som jag har samlat i en samling i Lightroom och ladda upp dem på webben. Och sen kan jag dela den här webbadressen och den här webbsidan som skapas automatiskt och på så vis dela med mig av mina bilder. Lightroom Web är sammankopplat med Lightroom Mobile. och Det är ett sätt för dig att se och delvis också redigera dina bilder från ditt Lightroom-bibliotek fast i din smartphone eller på din surfplatta. Och den funktionen måste du kicka igång, även om det inte är just den som jag ska visa dig. Men de är så pass starkt sammankopplade. Det du gör när du är inne i Lightroom är att du går upp till Identitetsplåten längst upp till vänster. Klicka på den för att få fram den här panelen som gömmer sig. Och så ska du starta den här synkroniseringen med Lightroom Mobile. För mig står det att den är pausad just nu, så jag ska kicka igång den. Har du inte använt den här funktionen innan så kan det stå Starta. Då är det bara att trycka på Starta. Så Jag ska starta igång min. Synkroniseringen är på, säger Lightroom. Men än så händer ingenting eftersom du också nu måste markera vilken eller vilka samlingar som ska synkas. Och Det gör du genom att då Gå ner till dina samlingar, och så finns det en liten bockruta bredvid samlingen. Och den ska du då bocka för. Du ser att jag får en blixtsymbol här när jag håller. Så jag ska klicka till på den och säga att den här samlingen, helgen i Sommarbo, den vill jag börja synka. Och det jag nu har gjort det är ju att bilder börjar synkas via Lightroom Mobile, men jag vill ju nu komma åt Lightroom Web. Alltså skapa den här webbsidan med mina bilder. Och då måste jag gå upp till knappen här, längst upp till höger, över mina miniatyrbilder. Den här knappen som säger Gör offentlig, den ska jag klicka till på. Och här till vänster nu ser du att jag fått en länk till en webbsida, den här Adobe-länken. Den kan jag nu klicka på för att komma till den här webbsidan med mina uppladdade och synkade bilder. Och här kan jag då titta på bilderna, jag kan klicka på dem för att se dem stort och bläddra mellan dem. Så här. Jag kan också starta ett bildspel. Så att Jag tar det från början, Jag trycker på play-knappen här uppe till vänster. Och Då startar ett bildspel som fejdar mellan de här olika bilderna som jag har i min samling. Så, den här länken kan ju du nu dela med familj och vänner och alla som du vill ska se just de här bilderna. Vilket är himla smidigt, jag får den här snygga webbvyn utan att jag egentligen behöver lyfta ett finger. egentligen. Och något som också är smart är att om du har skrivit bildtext på en av dina bilder, så som jag gjort på den här, ska jag ta fram en liten panel här som gömmer sig längst ner till höger. Och under fliken Fotoinformation så ser du att jag har skrivit en liten bildtext i Lightroom och den laddas alltså också upp. Så det kan vara lite smidigt då om du vill skriva lite om bilderna som du delar. Så är det alltså bildtext du skriver i, för det synkroniseras också. Om och när du vill sluta dela med dig av en samling via Lightroom Web, då är det bara att du går in i den samlingen, precis den här som jag hade innan. Och Istället för att det står Gör offentligt nu, så står det Gör privat på den här knappen. Och Klickar jag på den, Ja, då kommer den här webbsidan med alla bilderna försvinna, det går inte att komma åt den längre och ja, den är helt enkelt raderad. Så det här tycker jag är himla smidigt och bra att använda. Jag tror att Lightroom Web kommer säkert att växa, förändras och bli ännu bättre på sikt. Men jag rekommenderar redan nu att du faktiskt testar det här när du vill kunna dela ett större gäng bilder från ditt Lightroom-bibliotek. Det funkar himla smidigt och det presenteras dessutom väldigt snyggt utan att du behöver just lyfta ett finger. Adobe gör det åt dig. Och kom ihåg att du alltså behöver då starta den här synkroniseringen med Lightroom Mobile för att få det att funka. Lycka till!